Bakom ryggen läser ni Ekeby gård och här ser ni MLT och här ser ni Brantestig. Vilken vecka, vilken helg de har haft. Ja, de har förlängt sitt sponsoravtal ett år. Gjorde de i april, men nu fick de utdelning för ja, pengarna kan man säga. Nu har vi syns all over alltså. Vilken vecka, ja, vad ska man konstatera. Det är bara stall i högtryck. 6 segrar. Här kommer helgens kung skrittande borta i gräset. Copymade som gav oss en... Ja, vilken dag det var där på Solvalla. Få vinna, vad heter det, final på det viset. Alltså, vi var uträknade från början. Le Miracle, han saknade motstånd i loppet. Men det ville Copymade verkligen visa. Alltså. Han är ute på en liten skritt här i gröngräset som vi ska slå på måndag. Det blir väldigt fina proteinvärden i det här för unghästarna. Alltså, så att han kommer här och knallar. Ja, inte nog med att han vann. Vi fortsatte sen på söndagen med Ebony Boko som gjorde det mest omöjliga. För er som inte har sett det loppet, gå in i lopparkivet som vi nu har på ATG.se. Riktigt härligt att se Ebony Boko. Det kan vara årets struligaste lopp, alla kategorier. Kanske vi har fått sett redan i maj, men kika på det. Här kommer han ju. Hur verkar den här kungen? Kanonbra. Kanon? Mm. Ja. Känner den mannen, va? Är du på... Var riktigt på hugget ibland. Kan både bita och äta gräs. Skritta vidare bort här och bara njutet av att det var bra. Nu har vi en spännande säsong framför oss. Sköt det bra grabben. Hej då! Ja, vad var vi? Vi var på en bok och han var riktigt bra. Men sen hade vi Odin också. Vi brukar inte nämna fjärde plats i det här programmet. Men nämner man inte hans fjärde plats då gör man fel som producent. Och det är jag ju själv ju. Odin fick gå utvändigt och går 19-1 utvändigt ledaren och just nu hade finnarna riktigt bra hästar så men vilken prestation, vilken stämning det var innan loppet. Det loppet hade jag gärna velat vunnit men han är ju bara 13 år så jag tror han tar revansch om 14-åring faktiskt. Det känner vi på oss, ska min ladda för det. Sen under lördagen hade vi också Apollon de Cassis som var 2, gick fantastiskt bra. Han fick segerraden bruten men han gjorde ett lika bra lopp som tidigare. Det var bara lite trassel med löpningen där men 18 750 gjorde och trimmar vi in där så att det var bra. Sen drog vi vidare Färjestad måndag. Feka vann där utvändigt ledan på V64 i riktigt, riktigt fin stil. På tisdagen får jag med Novelle Avenue vann, tog en spets där och vann även om han varit väldigt hårt ansatt av Göran Lång som hade en bra häst. 16-4 där Lasse Kraft var i vinnarcirkeln och vi fick stå där och ta lite härliga bilder. Alltid kul när många är på plats i vinnarcirkeln, vilket det var på Copymades lopp också kan man lugnt säga. Där var det sjöslag. Ja, onsdag, Rocky vinner. Många trodde och undrade vad vi skulle till Boden och göra. Ja, det fick ni se. Riktigt, riktigt bra. Och han hoppas jag kunna vara med i något större lopp här fram i juni månad. Det finns flera stycken vi ska prova att anmäla till så. Riktigt bra var han och nytt barnrekord var det. Andra framskjutna placeringar, vi måste kolla i manus. Mycket championship ska också ha de nämnade. Gjorde en fin debut, snabba sista 2000 efter att ha varit störd från start. Så bra var det. Igår var vi på Romme och körde fort med 12 hästar. Hästarna var väldigt fina och banmästarna där på Romme. När de vet att det fortfarande står många tränare ska in. Vilket jobb de la. De vattnade, de harvade. Alltid perfekt fick. Så ikväll drar vi vidare till Romme på tävlingarna där. 2 kvalhästar, 2 starthästar. Jag tycker bägge ser ut att ha intressant chans på förhand alltså. Sen imorgon är det Gävle full med hästar i gröna bussen. Kan inte ranka vilken som är bästa vinstchans. Men jag tror vi kommer hem med någon vinnare imorgon. Men vem, det vet vi inte förrän då. Söndag är det lite lugnare. Måndag drar vi till Kalmar. Det var 2 passande lopp för Joy de Castell och Hambras Last Love där. Så att vi får ta en sväng på måndag. Det är nationaldagen. Vi kan ju åka Sverige runt. Och ingen problem. Sen på onsdag är det Valla. 2 intressanta där också. Nej, det är mest intressant hela tiden alltså. Nu ska vi väl höra vad kameramannen har för intressant. Kan ju filma bort över här istället. Där har vi våra... härliga sommarhagar som vi kallar för paradiset. Vi döpte det när vi sådde in de här härliga hagarna bort i skogen här. Paradiset. Här går man ut när man får lite vila som häst och har lite bättre skön sommarstil. Så nu med, säger man paradiset, då vet alla vad man ska. Och Prida med Rickbanan. Här har vi vår Prida med Rickbanan, men den är lite hemlig så den får vi inte filma. Sluta. Fonda Boko. Fonda Boko, var det inte den Oskar körde sist? Nu var han med på Lindesberg senast. Han fick ståpäll, sa han. Ja, det var en riktig polle, sa han. Så det håller jag med om för en gångs skull, Fernlund.
Sätt den där Fonda Boko, för den skulle... Det var skönt att du håller med mig nu. Ja, det är inte ofta. Nej, men vi kan hålla med om en sak, att vädret, vad är det? Magiskt. Ja, det är fasiken bra alltså. Ja, härligt. Ha en skön, härlig. Tänd grillen. 4 glas vin, 1/2 glas vatten. Ha det bra. Hej.